I studion har vi fått besök av ingen mindre än Lulu Lamotte och Samia som är på plats. Hur läget? Det är bra, det är bra. Ni har faktiskt syns till i många sammanhang. Du och jag, Lulu, vi har ju till och med jobbat ihop. Oh. I mitt gamla pojkrum. Och min pappa kom in med saft och bullar när vi satt och gjorde. Det här är typ 20 år sedan. Länge sedan, Lulu, hur läget? Jo, det är gött. Jag blir lite misstänksam när du börjar säga pojkrum. Ja, exakt. Det blir lite konstigt. Ja, men pojkrum för att jag bodde hemma liksom. Det var jag var pojke. Det var mitt pojkrum. Men vad gjorde ni då? Då liksom, ni bara körde musik. Alltså jag kommer ihåg, Lulu, att jag hade fått köpa en jättegammal trummaskin. Och jag hade satt upp den i mitt rum. Wow. Och jag gjorde beats på, alltså detta är typ, ja, 15 år sedan någonting liksom. Och sen efter det så har jag bara följt dig, Lulu. Jag har varit med i Melodifestivalen och tävlingar hit och dit. Välkomna hit, Samia och Lulu. Grymt att ni är här. Ni har satt upp en show, en egen show på Victoria Teatern i Malmö. Berätta. Det är en akustisk, lugn, lite avskalad show som vi kände att vi så här, vi har varit, jobbat så mycket med andra, just det som du sa. Så vi kände att nu vill vi göra något själva liksom, och själva bjuda in gäster och ha folk med oss. Mm. Så blev det den här grejen. Samia, berätta själv om din egen musikaliska bakgrund. Jag har jobbat rätt mycket nu med Ken Ring ett tag. Så det är väl den jag mest är förknippad med liksom. Mm. Och jobbar fortfarande med honom, men vill satsa lite mer på min egna nu, egna musik. Varför blir det akustiskt? Vi är lite suckers för så här lugna, fina låtar. Suckers! Vi har båda stått och sjungit grabbarna från förorten också. Och det är kul med, men nu ville vi så här ha det mysigt och så här göra en höst. Är det vanligt då liksom att tjejen blir den som sjunger refrängen? Varför är det så? Ja, jag vet inte. Det är lite störigt. För du är ju själv med en del av det, om du nu tycker du är större. Jag tänkte bara bolla det med dig. Det är väl kul att det är att blanda. Jag gillar blandningen liksom, men det behövs kanske att det blir tvärtom. Det var det vi kände, att vi ville vara stommen och bjuda in folk som vi har gjort. Liksom. Det kan ju lätt vara trampolinen vidare till andra grejer. Ja, liksom. Man väl har fått in foten, okej, jag sjunger ett par refränger till den här rapparen. Mm. Det är ganska vanlig konstellation liksom, att man kanske kan gå vidare. Så det är ju starkt av er nu att ni bara, okej, men nu är det slut med det. Och kanske inte slut med det. Men nu kör vi vårt eget. Nu kör ni ert eget. Ja. Lulu, vad har du gjort? Vi har inte sett på 15 år, så vad har hänt i ditt liv sen vi träffades hemma hos mig och min farsa kom in med saft och bullar, vi stod där med trummaskiner? Vad har hänt sen dess? Jo, det har hänt skitmycket. Berätta. Jo, det är jag som sagt, jag har också jobbat med Ken. Och det var ju så jag och Samia träffades. Så jag har också gjort lite såna här bakgrundsgrejer och sidekickat lite. Och sen så satsade man på eget. Men så kände man att nej, men det här med tjejer måste pusha varandra liksom. Så ja. Men vad är det viktigt, när upptäcker man det liksom? När man bara har jobbat med killar och man märker att killar pushar varandra, de peppar varandra. Ja. Mycket, mycket mer i sig i Stockholm än vad de gör här i Malmö. Mm. Men tjejer är mer backstabbing och liksom tror att men min plats, jag vill ha med mig. Varför upplever du det så, tror du? Ja, för att det är så. Det är så sjukt. Det börjar ju komma mycket mer med tjejer som jobbar ihop och så, men väldigt länge så tror jag det är för att killar tar plats och de får lära sig det när de är små. Håller du med om det, Samia, det här med att tjejer är mer backs, att det skulle vara liksom en könsrelaterad grej liksom? Ja, verkligen. Och det tänker jag också på, bara den här föreställningen. Till exempel så ska jag spela piano och gitarr och sånt. Ja. Jag brukar aldrig spela instrument för att jag inte vågat det innan. Så nu tänkte jag, men nu måste jag bara göra det, för jag vet ju att jag kan. Men det är också sån typisk grej att man så här, kanske är lite mer försiktig och just så. Det. Vi ska höra såklart när ni ger oss ett smakprov om en liten stund. Grymt att ni är här. Kul att vara här. And I don't know what I'll be, think I just might lose my mind. If I let the rhythm get to me, ooh, take all of me, I'll lose track of space and time. Jag
Julia Adams 040 AM här i Petre, din gata. 8:30 är klockan på pricken. Afrodite är på plats såklart. God morgon. Och vi har också besök av Lulu Lamott och Samia som är på plats. Vi har hört dem i möte med till exempel Pauline, musikaliska möte med Ken Ring, Brolle, bland annat Nyhetsmorgon, Melodifestivalen. Idag är de här på Petre, din gata. Yay! Välkomna hit. Tack. Ni ska faktiskt sätta upp, ni har satt upp en egen show i Malmö som har premiär denna veckan. Och ni har faktiskt, ni träffades under när ni jobbade med Ken Ring bland annat. Och nu är ni trötta på att sjunga refränger åt män och ska sätta upp en egen show. Lulu, berätta, vad är det vi ska lyssna på? Vi ska lyssna på en låt som heter Everything I Am. Den har jag skrivit tillsammans med två stycken från Stockholm, Oskar Winberg och Glenn Scott. Och den handlar lite om att älska sig själv. Varför är den här låten viktig för dig? Jag skrev den precis efter, Idol. Okay. Och då, det var så mycket snack om utseende och så här. Och det är så mycket dömande utifrån. Så därför skrev jag denna och som en hyllning till mig själv. Så denna låten kan spegla så lite grann de känslorna du gick igenom när du medverkade i det här otroligt populära program? Helt klart. Man får så mycket bra grejer men också en massa skit. Liksom. Vad är massa skit då? Vad kan det vara om du bara tas in till den världen? Ja, de sa till mig att för folk röstar inte på någon som inte är sminkad. Du vet, massa sådana saker. Just utseendet var ju så sjukt viktigt. De pratade ju om det andra shower och sånt. Liksom. Det var så viktigt att jag var tjock så att man missade att jag sjöng nästan. Hur kändes det? Hur fick du det att känna det? Liksom? Ja, det var för jävligt. Men samtidigt så har man ju haft, det var ju roliga saker också, för man får ju också lite feedback och så här från dem som faktiskt bara, fan vad häftigt. Just det, som är musikaliskt intresserade av dig. Ja, exakt. Men kan man säga ifrån i sådana lägen, eller kände du att det var svårt? Alltså jag sa ju ifrån, men jag var ju den äldsta. Mm. Så de som var 16-17, de bara, okej, jag har på mig detta, okej, jag gör detta, okej. Wow. Så det var... Det är inte så lätt när man är liten, men jag var ju 27 bast liksom. Mm. Men hade du någon kontakt med de här unga liksom? Och kunde du liksom hur ska vi säga, var lite mentor? Ja, men exakt, lite stora syster där, eller du fick inte den rollen där? Nej, så jag tror inte jag tog den rollen, för man är ju runt skjutsad hela tiden, så att du har ditt eget att tänka på. Ja, herregud, ja. Det var mycket att tänka på. Okej, nu kommer frågan. Hade du kunnat ställa upp en sån här tävling igen? Där man liksom tävlar inte bara i musik utan tydligen också i utseende kanske. Poppis-tävling. Ja. Ja, alltså jag hade ju, om det hade varit typ Melodifestivalen. För det är så stort. Men Idol hade jag faktiskt inte igen. Så det beror på, du är handplockad liksom. Du är handplockad, varit selektiv den här gången. Ja, men nu erfarenhet. Har man lite, ja exakt, nu är erfarenheten, ja. Ska vi höra på den här låten, Afrodite? Är det dags nu med lite livemusik? Alltså jag är så taggad. Kan vi linechecka? För Samia finns såklart här i huset också. Jag ska sänka min bakgrund här. Vi ska mysa till det lite grann. Jag ska höja den micken så att piano. Kan du bara spela lite grann, lite myspysigt? Så jag höjer lite. Hörs det bra i era lurar? Ja, det känns bra. Gör det. För du ska ju sjunga också med den micken. Ja, kanske kan höja. Jag kan sänka pianot, så kan du höja ännu mer. Så att det blir bra. Nu känns det bra. Okej, grymt. Beautiful. Varsågoda. Tack. Some days I feel like a queen, and other days I'm not that brave. Some nights I don't get enough sleep, some mornings I long for the day break. There are times I act real tough, even though I feel so weak. And some nights I'm ready to love. Are you ready to receive? Now can you handle this? Can you handle that? I love myself with no regrets. Can you handle this? Can you take me as I am with no apologies? I don't wanna wake up tomorrow and think about yesterday. That I could have been better, I could have made a bigger change. And
think about what I don't have. You may think that I'm different. I embrace everything I am. I wish you could see things my way. Look at the world through my eyes. And I wish I could help you to look into the mirror with pride. Now can you handle this? Can you look me in the eyes with sympathy? Now can you deal with this? We're a part of the solution. Can you stand for this? I don't want to wake up tomorrow and think about yesterday. That I could have been better. I could have made bigger change. I don't want to wake up tomorrow and think about what I don't have. You may think that I'm different. I embrace everything I am. Everything I am. Oh. I embrace every little thing I am, and it's something you better get used to. I embrace every little thing I am, and that's something you better get used to. Oh. I don't want to wake up tomorrow and think goodbye yesterday. Change. I don't want to wake up tomorrow and think about what I don't have. You may think that I'm different. I embrace everything I am. Stor applåd! Verkligen! Åh, fy. Oj, sponsorer. Lulu Lamotte och Samia här i Peter din gata live. Ge dem en stor applåd. Bra jobbat. Det blev lite tårar. Det blev det. Och det var just det vi behövde, lite verkligen känslor. Tack så mycket Lulu Lamotte och Samia för att ni kom hit. Och lycka till med er kommande show. Tack så mycket. Tack.